mig. Jag fick en kricka också, eller? Jag kommer till mig nu. Hej så jättemycket, eller någonting. Ja. Det funkade att boka en spelning. Det funkade att stänga av basen. 20 år, jag tror att jag har lärt mig att göra det här en gång innan också, jag vet inte, skit i det. Skit i det. Tack så jättemycket för ett bevis på att det faktiskt går att göra saker utan att man behöver stressa ihjäl sig. Det har jag inte alls gjort, så det är lugnt. Nästa låt heter Vi vandrar vidare och den är tillägnat alla som är här idag. Vi kommer vandra vidare emot det här jävla skitsystemet.
Tack. Hej. Hej. Ja, hej. Nästa låt har Andreas mamma skrivit. Den heter Stopp i huvudet. Det handlar om väldigt många människor när det slutade fungera för. Vi har två låtar till. Tack så jättemycket. Det kommer en ny skiva nästa vecka. Den här låten är med där. Och sista, dödsrebellen. Så, domar, alltså skulle du vara med eller inte? Jag vet inte. Det är alltid så här. Vem är inte van med det? Kör, skit då. Tack. Tack så mycket. Thank you.